Pané tar ledningen med 3 Nagina Light, Stig och Johansson på utsidan. Rygg på ledare nummer 2 Madonna Pox och som fjärde häst nummer 6 Monsora Hornline med Jim Frick. Nummer 1 Extravagant håller ledningen före 2 Madonna Pox, 3 Nagina Light gör inget försök att pressa mot ledningen. Nummer 6 Monsora Hornline som fjärde häst, och så ser ni med vita bandage framåt favoriten nummer 5 Namara Boko med Örjan Kihlström som är tvungen att avancera i tredje spår eftersom de övriga hästarna framför markerar andra spår utom Stig och Johansson som kryper ner som trea med Nagina Light. Första 500 meterna travas efter 16,5 när nummer 1 Extravagant plötsligt får sällskap av avancerande nummer 5 Namara Boko och Örjan Kihlström, den stora favoriten. Nummer 2 Madonna Pox klistras i ryggen på ledare innan, och där bakom i tredje par invändigt 7 Lola Faktor med Thomas Korvenoja. Extravagant på bettet i ledningen, en häst som Tommy Arne har skrutit en hel del om. Nummer 5 Namara Boko har ju på sistone gjort allt rätt för Örjan Kihlström. Har gått den här tunga vägen vid några segrar tidigare och i vande, så att säga. I andra par utvändigt har nu Stig och Johansson lyft ut andrahandsfavoriten nummer 3 Nagina Light som följs i rygg av 6 Monsora Hornline. Ett varv kvar. Nagina Light öppnade på 17,5 eller extra var invändigt. Fjärde par utvändigt. Där såg ni nummer 10 Sugar Dream med Fredrik Linder. Ut på sista långsidan. Nummer 1 Extravagant fortfarande på i ledningen på bettet rejält. Då kommer attacken från nummer 6 Monsora Hornline och Jim Frick som drar med sig nummer 10 Sugar Dream, Fredrik Linder. Namara Boko, har några krafter att svara med då. Örjan blir inspirerad, eller rättare sagt Namara blir inspirerad när nummer 6 Monsora Hornline attackerar i tredje spår. Nummer 1 Extravagant fortfarande i ledningen. Namara Boko pressar på utsidan. Örjan Kihlström då, han drar där tussarna ur öronen på Namara Boko för att få henne att höra konkurrenterna runt om. 3 Nagida Light galopperar i kön. Namara Boko har skaffat sig greppet in på upploppet. 6 Monsora Hornline attackerar vid Jim Frick. Längre ut kommer nummer 10 Sugar Dream. Bra spurtande, men Namara Boko glider undan. Hon glider undan i väldigt lätt, fin och smidig stil, och hon vinner ett 3 revanschen för ston överlägsen, lika överlägsen som Simsipper var i den öppna klassen.